Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så spelar jag lite Ranked Overwatch faktiskt. Jag är just nu Platinum. Jag vet inte exakt hur mycket SR jag har, men jag tror jag var typ 2700 någonting. Inte jättebra, men inte jättedåligt heller. Ja, jag gillar bara inte inkom faktiskt. Två tanks, två supports och två DPS. Det är perfekt. Jag mötte nästan bara diamantspelare. En guld dock, och en platina. Det ska nog gå bra. Jag spelar då Farah, som jag tycker väldigt mycket om. Det är typ min main gubbe på Overwatch. Oj, vad Winston är långt framme. Hoppa tillbaka. Ja, de har en Widowmaker. Måste gå bort henne. Ja, där då. Oh, jag fick heals av Mercy. Jag älskar att ha Mercy på pocket. Som förra. Så jävla skönt. Jag hör dem här nere. Där. Ska jag inte skydda på Winston? Han har skölden. Men, ja. Dör och sorg. Mitt aim är inte on point. Om vi säger så, just nu. Kom igen då. Ja, de har en Ana som healar också. Ska vi behöva få ut henne? Och en mig, okej. Nej, Winston. Håll inte på. Dör Mercy. Nej, vad nära. De blir superhealade alltså. Winston slutar bråka. Nej, nej! Oppe! Vem är det nu som skjuter på mig? Ja, det var Ana. Alltså, min kompis Ana. Nu har jag ulti. Har Sorry ulti så kan den... Nej, inte än. Sorry och Farah ult combo är grymt alltså. Oj, där var det bara fiender. Detta var mitt lag riktigt. Ja, det var Widowmaker. Tur att jag fick ut henne. Nej, Winston. Han visste att jag var där uppe. Det var svårt att ta över första point faktiskt. Sorry, ja, oh, nice, 98%. Nu pushar de lite mycket kan jag tycka. Bra, Shreddy. Kom igen nu då. Nu tror jag på oss. Jag får ut den här Widowmaker kanske. Där, så där ja, ulti vi här. Var inte bästa ultin, men funkar väl. Har de Mercy någonstans så inte hon restar, hoppas jag. Kill the opa. Nej, så har han ulti också. Det här blir svårt. Mercy dog, nice. Ta bort apen har du. Bort med apen. Så har de mig också. Aj, aj, aj. Odires, perfekt. Kan jag träffa något skott så vore det jättetrevligt, tack. Så, tog ett tag men det gick till slut. Nu fick upp lite ultis och så. Nu vill jag ta över den här pointen direkt, men det kan bli den här pointen istället om man får ta över faktiskt. Och där står Widowmaker. Apan flyger som vanligt. Ska jag försöka plocka ut Widow? Jag gör det. Död! Ja, ja, jag fick henne. Men nu är jag nog ganska död, jag med. Gå in där nere, sa jag.
Aïe! Il y aurait moins pour mes chances. J'ai vu au père le nom de son healer, mais. Tac. Nej! Jag trodde det var en heal, men det var, vad heter det, Widows E. Jag vet inte vad den heter riktigt, men ja, den där. My team needs me. Group up with me. Ja, jag har ult igen. Undrar hur mycket jag till deras ult. Sorry och Mercy är ganska viktiga. Nice, ja, han är död. Undrar om vi kan ta oss in nu då. Två döda, kom igen Dim. Sådär, nej, hoppas sluta. Inte döda mig. Nice, nice. Nu kommer vi ta det. Jag sätter lite pressure här vid ingången sen. Nej, Widow fick mig. Får hon pointen, kom igen. Ja. Härligt, härligt. Jag undrar sen att jag gick bort mig lite där, men jag gillar att sätta pressure när man har fått tag i över pointen så de inte kommer ut hur lätt som helst. Här kan vi nog ha faktiskt. Jag gillar att spela Junkrat på första pointen. När man bara kan stå och bomba bomber. Nej, inte en Torbjörn snälla. Jag har ingen bra erfarenhet av Torbjörns. Ibland kan det funka jättebra, men alltså... Ja, om man säger i 9 av 10 games så funkar det inte. Och en Widow. Nej, kom igen grabbar. Please. Alltså 3 DPS kan funka. Men det är inte vad jag föredrar. Oj, en Orisa. Det är nog första gången jag spelar ett rankat game med Orisa faktiskt. Just det, det var så gubben heter, jag tror det. Jag har inte spelat så mycket Overwatch nu på senaste tiden. Så jag är inte jättestor fan. Så flyger vi! Då brukar jag lägga ut en trap så här. Och en C4. För de tänker aldrig när de kommer här, då kollar de inte i hörnet, då går de bara så här la la la, så bara, det brukar funka faktiskt. Får vi se om det gör det den här gången. Säkert inte bara för att det spelar in, men vi kan ju hoppas. Jag älskar Junkrat alltså, men det är sällan att man funkar på de andra kartorna. Det är nästan bara den här kartan jag spelar Junkrat faktiskt. Just för att det ser ganska litet alltså. Gillar inte att Ana står där, hon kommer slipa mig. Där kom han in ändå. De brukar ju gå in i trappen, men... Bara för att jag spelar in, vet du. Självklart, va? Inte försöka skjuta massa bomber när de har svariga sköldar kanske. Här har vi en apa, ja. Försöker hålla den här en gång, ja. Nej, nej! Var det med Kree-stunden? Helvete. Många som dog, det var inte bra. Jag har ingen Mercy-res än heller. Jag tror den här pointen är borta. Kom igen Orisa, du kan ta dig själv. Det är inte mycket jag kan göra, jag går bara jollen nu, försöker göra något vettigt som... Ja, jag fick Winston. Nej, den är borta. Jag tror att jag kommer ulta, använda min ulti på Junkrat och sen kommer jag att byta till någon annan. De har ju Widowmaker, jag skulle ju behöva... När vi har en Pharah för att sköta Widowmaker, tror jag. Jag brukar gilla att spela Reaper på just på den här pointen. Jag vet inte varför. Första pointen brukar jag spela Junkrat och på andra pointen Reaper som DPS.
Combien d'en pas? McCree. Jag kan nog pusha lite här. Nu om jag ska ulta, jag drar upp ulten där över. Jollo. Hej då. Nej! Så var det tre bakom han. Tänk om jag bara hade kört den lite till vänster. Jag är rädd att den skulle gå sönder där. Så kan det gå ibland. Okej, det var en lite udda ulti, måste jag säga. Fick inte direkt någon hjälp på den där ulten. Oj, vad diva var aggressivt. Åh, oh, där var de många. Nu ska jag springa. Det är någon som står där. Är det McCree eller Widowmaker? Jag tror det är McCree. Mm-hmm. Nu är jag hoppan inne på pointerna själv. Nej, inte ulti. Oj, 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 vilken McCree ulti. Vart är de någonstans? Där. Nu är jag ulti. Jag ska behöva backa in och ulta, fast jag kommer nog döda. Jag ultar ändå. Jag hade en AK på mig där. Nej! Åh, press. Jag gillar inte den där hoppan, han är väldigt jobbig. Jag får heals. Nu börjar... Vilket kaos, jag bara står och skjuter, jag vet inte vad som händer. Ingen kvar. Jo, hoppan, aj. Jag blir skjuten från något, jag vet inte vad. En Widowmaker där. Nej, dör! Jag skulle behöva ladda, vilken otur. Trodde C4 skulle nå till henne. Men det gjorde den inte. Undrar om det här funkar. Vi ser. Som lite protection. Kommer han igen, apan. Nice. Nej, sorry ulten igen. Oh, där kände jag ett widowskott precis bredvid örat. God diva. Härligt. Och jag blev slipad precis när jag åkte. Dags att vakna. Tack. Nej, heala mig. Please, jag kommer dö. Oh, tack. Jag drar nog runt det här faktiskt. Oh, hej då. Nej, den går så sönder så lätt alltså. Men ni kommer aldrig fram. Jag försöka dra den lite med sneakers. Öppet sådär. Bra, få fasta hoppan där. Kände ett widowskott blev örat igen. Hur lång tid är det kvar nu? Det känns som att jag har hållit jättelänge. 2 minuter kvar. Okay. Va? Jag multar vad? Det var lite udda. Missklickan eller vad? Mercy är nog redo med resten där inne, så jag vill inte att de ska gå in dit. Jag vill ge bort den liksom. Jag kommer vara död nu, ja. Undrar om jag får res, ja. Perfekt. Vem är det som skjuter på mig? Kill the monkey, thank you. Kill the Zarya. Nej, var det McCree åt höger? Ja. Jag vill fortfarande byta till Reaper, men jag har ju, varje gång jag dör så är jag ult uppe. Och jag vill inte liksom ge slösa bort den hela ulti. Det känns lite onödigt. Men jag vet inte.
Jag vet inte. Men det funkar ju än så länge. Sekunder, kom igen nu boy. Det här har vi. That's a good spot. Destroyed, okej. Okej, vem är här inne och läcker? McCree, ja. Kunde man ju tro. Ska jag lägga den då då för att den är ju så synlig sådär liksom. Det får vara så. Nu attackerar dem. En galen apa. Vadå, McCree. Jag försöker ju gå där hela tiden alltså. Från en ulti får vi se vad som händer. Kom igen. Har jag någon? Nej. Jag såg ingen direkt. Jag vet inte var de. Ja, de kanske var här till höger. Kill the monkey. Det var bra ulti där för att hålla dem borta. 2 sekunder, kom igen. Vem är på pointen där? Vi ser ingen. Nice! Det är en skön vinst. Nu ser vi vem får play off the game. Undrar vem som kan ha fått den då? Apan och han spelade ändå väldigt bra. Gjorde mycket jobb för deras lag. Var inne konstant och bara hade mycket pressure. Och där var jag när jag ultade, just. Men ja. Det där får räcka för dagens video. Ni får jättegärna tumma upp och kommentera om ni vill se mer Overwatch. Eller om det är jättetråkigt så kan ni skriva det också, så kommer jag att ha med det i några mer videos. Och så får ni gärna trycka på den där prenumerera-knappen också om ni vill se nästa dagens video. Och alla framöver. Då syns vi imorgon. Hej då!